Dags att koka kaffe! Grind the bean! Dags för sockerchock! Nej, nu är det dags för lite rostat bröd! Det brändes där! Värmen av! Mer marmelad! Orange juice! Ja! Va? Vad är det minsta? Lite fibrer är bra! Vad var det? Drick kaffet du brygde tidigare. Det blev inte så mycket, men det är nog gott. Nästa gång behöver vi en ny assistent.